Det blir inte riktigt likt på Jägersro nu när Erik Adelsson flyttar till Stockholm och Hans Adelsson, han flyttar till England. Jag lyckats få tag i Hans innan han far iväg. Och det var lite i sista sekund, va? Ja, vi har hållit på att böka här nu i en månad faktiskt. Vi har ju varit över i England 5 gånger för att förbereda oss. Men de sista förberedelserna innan vi ska iväg, det har varit rätt jobbigt faktiskt. En massa papper och en massa grejer som ska ordnas. Vi ska ta med oss 200 till exempel, och det har varit lite bökigt att få ordning på det. Har du resfeber? Nej, jag har ju åkt rätt så mycket. Så att, men det är klart att hela projektet som sådant är ju lite mäktigt i den här åldern. Så att lite spännande är det. Kan du berätta vad det är som väntar i England? Ja, det är ju så här att vi kommer inte att träna något speciellt många hästar, utan jag skulle tippa att bli mellan 15 och kanske 20 första året, och sen får man ju se hur det går. Och det är möjligt att vi får packa oss iväg hem efter ett år, men helst skulle vi vilja stanna ett antal år. Men det har ju att göra med vad som händer resultatmässigt. Det är, så är ju branschen, att tränar man inte vinnare, då får man ägna sig åt något annat. Och nu pratar vi inte trav, utan nu pratar vi galopp igen. Ja, det är bara galopphästar. Det finns ju lite trav i England och Wales faktiskt, men det är ju på en väldigt, väldigt låg nivå faktiskt, och väldigt lite omfattning också. Hur kommer det sig att du har bytt travet för att gå tillbaka till galoppen igen? Ja, jag har alltid varit mer intresserad av galopp faktiskt, och jag kan inte säga att jag har längtat tillbaka till galoppen, men jag har haft många fina år i travet, och speciellt med tanke på att det har gått så bra för Erik. Och det här var en ren slump faktiskt, utan jag var faktiskt rätt så trött på jobbet i höstas här, och jag förstod att det skulle bli kämpigt att inte ha någonting att göra, men det har gjort mig gott med den här andhämtningen och få en liten paus, men samtidigt så har jag förstått att jag måste ha någonting att göra, för det passar inte mig att gå omkring och drälla helt enkelt. Hur var tiden efter att du lämnade faktiskt över din verksamhet till Mikael Lundborg? Hur var tiden därefter? Ja, det har varit skönt faktiskt de första 2 månaderna att få lugna ner tempot. För har man haft ett sånt tempo i 40 år i den här branschen professionellt, då gjorde det mig gott med en paus. Men sen är det rätt, det passar inte mig att inte ha någonting att göra. Så att när den här chansen dök upp, så var jag inte sen att nappa på det. Hur uppkom kontakten? Ja, det var så att för 10-12 år sedan så frågade Erik Pense mig om jag kunde komma över och träna då. Men då gick det rätt så bra för vårt stall och Erik var på väg uppåt, så jag tackade nej då. Och sen ringde Erik i höstas och frågade om jag kunde rekommendera någon svensk tränare. Och då jag rekommenderade faktiskt Fredrik Reuterskiöld, för jag tycker han har precis allt som en tränare ska ha. Han är duktig att träna hästar och påläst allmänt sett. Men Erik sa du kan komma över själv, och då åkte jag över i november. Det var jag och min fru, och sen var det min bror Bengt, och sen var det min veterinär Henrik Bertelsson också, och hans fru för övrigt. Så att vi tyckte vi skulle ha en delegation då som kunde se hur det kunde arta sig där. Men då tackade jag faktiskt nej. Jag skrev till Erik och sa att jag tyckte det var lite för liten volym på det hela. Men sen under våren, och i takt med att jag har haft för lite att göra, så har Erik och jag hållit kontakten, och då har vi varit över 4 gånger till ytterligare och förberett oss, och nu är det alltså dags. Men vad var avgörande då för att du skulle ändra dig? Nej, men alltså det som jag har sagt ett par gånger här, det passar inte mig alls att vara pensionär så att säga, utan så länge man har hälsan så tror jag att det, inte bara i mitt fall, utan jag tror det är väldigt viktigt att folk har någonting att pilla med helt enkelt, för annars så rasar väl hela systemet ihop. Så jag har känt, hade det inte blivit det här, så hade jag väl kanske flyttat till Stockholm och hjälpt Erik lite grann, och så med tanke på att de ska få en lite större familj nu, så det hade blivit någonting annat. Jag kunde gjort vad som helst, men inte bara gå och drälla. Nu har du varit trav den sista tiden och du ska gå på galoppen igen. Känner du att du är uppdaterad som tränare för att starta upp med galopp igen? Jag är väldigt väl uppdaterad faktiskt. Det känns rätt skönt, för att jag har ju följt engelsk kapplöpning och fransk för övrigt också de sista 10-15 åren. Och jag kan namn på alla tränare, jockeys, och jag kan stammarna bättre än travet. Så att jag känner mig väl installerad redan. Men sen är det klart att även man har tränat i många år och hållit på med hästar i sitt liv, så det gäller att hitta ett bra koncept just på det ställe där man är. Jägersro till exempel, där är det inte svårt att träna på Jägersro, för där finns precis allting. Alltså det är en makalös anläggning både för trav och galopphästar.
Och hade jag startat igång med hästarna där så hade det inte varit svårt, för då hade man vetat vad man ska göra. Men det är lite annan struktur på banor och sånt där. Och, så att, det är möjligt att ta lite tid att anpassa sig också. Ja, vad kommer du ha för upplägg där? Det blir väldigt mycket tvååringar. Alltså, vi köper in ettåringar på hösten här nu, så det blir unghästar första året, så blir det några gamla. Så det blir ju ingen stor verksamhet till att börja med, och kanske inte sedan heller. Och vi åker inte dit för att skaka om hela England, utan vi åker dit för att jag tycker det är roligt att hålla på med hästarna och kontakten med hästägare och personal och folk i sporten är stimulerande. Har du något speciellt mål som du vill uppnå? Nej, egentligen inte. Det är klart att Erik sa till mig förra hösten, du kan väl komma över här och ta det som ett pensionärsjobb. Men det passar inte mig riktigt heller, utan ambitionen är i alla fall att man ska få hyggliga resultat. Det har mycket att göra med hästmaterialet, och det är svårt att köpa hästar och konkurrera med araberna som är så gränslösa rika. Men, nej, men kan man bara få lite snurr på det material man har, så skulle jag vara nöjd. Och jag har inga sådana stora ambitioner annat än att göra ett bra jobb. Det var aldrig aktuellt att ta upp galoppen här i Sverige igen? Lite grann. Va? Det var faktiskt någon av mina vänner som sa, kan du inte börja här istället? Men det, jag har liksom gjort det här, och det här kändes som lite extra spännande faktiskt. Jag menar, skulle en gammal fördetting komma tillbaka här? Och, nej, det hade inte riktigt passat tycker jag. Det är inget fel på svenska lopp, absolut inte. Det har jag sagt många gånger i alla sammanhang. De är jätteduktiga de som håller på här, men att börja ta upp konkurrensen här på hemmaplan, det kändes ändå som ett steg tillbaka på något vis. Utan det här, då tror jag har gjort någonting annat. Men när det här dök upp så kändes det rätt. Hur klar är du med travet? Nej, jag är inte klar med det. Jag följer det varenda dag naturligtvis. Jag går ju in på internet och följer resultaten på alla banor. Och sen framförallt så är det ju spännande att följa Erik. Så att jag är inte klar med travet. Man vet inte vad som är bakom hörnet heller. Jag är kanske tillbaka om ett år och då hittar jag säkert på någonting. Så chansen finns att vi får se det på Jägers igen? Absolut, jag kommer tillbaka till Jägersro den 13 november faktiskt. Då ska jag gå på jockeyklubbens middag där jag ska hålla ett litet anförande där. Så att, och vi kommer säkert tillbaka, om inte med jämna mellanrum, så kommer man i alla fall ha lite hemlängtan och kommer åka och hälsa på Erik, och jag dyker säkert upp här också. Stort lycka till Hans, och hoppas vi får se det snart igen. Tack.